Löfstedt, det blir serieseger. Det blir det med två omgångar kvar att spela till och med, känslan direkt efter matchen. Ja, jätteskönt att vi fixar det idag och att det är klart. Slipper vi fundera på det och fokusera de sista två matcherna på andra saker. Jätteskönt och det är oerhört starkt att vinna trots att det är två omgångar kvar. Om vi ska ta matchen då, Broberg, det är ganska jämnt i första halvlek, sen rinner ni ifrån. Hur skulle du summera matchen? Ja, det stämmer inte riktigt för oss. Det känns som att vi har varit ifrån varandra ett tag och det hackar lite grann så där i passningsspelet. Och vi funderar en hel del ute, känns det som, och försöker hitta rätt och sådär. Och likadant i halvlek så försöker vi prata rätt mycket om vad vi ska göra. Det känns som att vi släpper loss lite mer andra halvlek och hittar rätt åkvägar och bättre passningsspel. Och då är vi starka över 90 minuter. Du själv vilade från träningen igår men var ju med idag och fick matchens lirare. Priset där, hur känns det för egen del? Ja, det känns bättre än jag trodde. Jag har legat lite förkyld och lite sjuk senast sen VM. Så att, men testade på förmiddagen och kändes tillräckligt bra tycker jag i benen och sådär. Och kändes förvånansvärt pigg tycker jag för att ha legat som sagt. Hur starkt är det att vinna serien så här med ändå två omgångar kvar liksom? Det är oerhört starkt och vi har ju varit, jag tror att vi är obesegrade sen vi förlorade mot Bollen sist i någon gång i november där. Så att, vi har varit väldigt, väldigt bra, framförallt efter jul tycker jag vi har stegat upp rejält och höjt både den individuella nivån men framförallt som lag och har en formkurva som tycker jag pekar uppåt hela tiden. Så att, men jag hoppas som sagt att vi har det bästa kvar också i slutspelet. Hur blir det nu att spela två matcher som inte betyder någonting för tabellen utan kanske betyder mycket för egen del av laget liksom? Ja, men det är ändå Edsbyn Hammarby på något sätt och det är lag som vi verkligen kommer slåss med tycker jag så här, och tror. Så det gäller att sätta sig i respekt och det är möjligtvis lag som vi kommer få stöta på senare så att det kommer inte vara något problem att mobilisera kraft och energi för de matcherna, absolut inte. Serietta, då får man ju välja först i kvartsfinalerna sen. Är det någonting ni har pratat om redan nu eller får det komma lite senare? Vi har pratat om att vi ska släppa de tankarna och spela klart. Tack för idag. Tack.